Kebabspotting har landat i ett regnigt grått London. Här finns det streetfood från alla världens hörn. Och jag tänker utforska varenda ett av dem. Häng med! Nu står jag här på Berwick Market. En streetfoodmarknad som inte jag varit på tidigare, som jag snubblar på. Och de har mat från hela världen, vilket är jättebra för att jag älskar mat. Och jag älskar hela världen. Det luktar himmelskt. Jag har ätit på en afghansk restaurang tidigare, det var i New York. Afghanistan har ju tyvärr ganska mycket problem på hemmaplan, så det är svårt att åka dit. Men jag vet att de har bra käk. Så jag ser fram emot det här. Det doftar verkligen himmelskt. Det är bara svår smaker. Jag har köpt mitt livs första afghanska pirog. Samosa som man sa. Köttfylld. Jag har ingen aning om vad som är i. Och jag vågar inte spekulera. Jag kör bara. Jättegod faktiskt. Lite hetta. Sötma. Jag vet inte vart den kommer ifrån sötma. Men det är potatis i. Kött. Jättegoda smaker. Nu står jag här med en afghansk lammköfta som enligt kocken och ägarens utsago är väldigt, väldigt stark, vilket jag tyckte att det var en jättebra idé. Jag är jättehypad. Jag har som sagt bara ätit där en gång tidigare. Då var det New York, så det här kändes väldigt autentiskt och liksom det doftar himmelskt. 1, 2, 3 då. Fan, det var gott som fan. Kolla chilin här. Vad bra tycker du den här chilin? Han ljög inte. Men fan, det var riktigt gott alltså. Ganska bekanta smaker, men ändå lite annorlunda twist. Det var liksom... Fan vad roligt att käka afghansk street food. Det här stället rekommenderar till alla. Det var riktigt bra. Ta den stark. Som den ska vara. Du kan inte få med all skönhet på en bild. Det mesta jag ätit på en dag är 24 kebaber. Och jag tror jag fick in en burgare också, men jag slutade räkna efter 20. Very soft. Så det här är alltså egyptisk falafel friterad by moi. Det var som jag trodde. Den var väldigt fräsch och örtig. Jag såg att smeten var väldigt grön och aromrik i doften. Och då återspelar sig när man äter den. Det här var... Det är inte ofta man äter egyptisk falafel. Utanför Egypten såklart. Bra grej. Jag ser fram emot min falafel. Thank you very much, sir. Kolla här. Stark sås, tahini, rödbets tahini. Nu är jag så att nu slutar jag babbla så jävla mycket och sätter mina tänder i den här, för jag är väldigt, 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 väldigt sugen. Bra, igen. När marknaden levererar. Det var sjukt bra falafel. Brödet var lite intetsägande. Kanske inte bidrog så mycket. Kunde varit lite starkare chilisås. Men fräscht, gott. Och den egyptiska falafeln imponerade på mig. Den var riktigt, riktigt jävla bra. Jag har inte käkat den så här bra, inte ens i Egypten. Jag vet inte fan vad grabbarna gjorde. Eller så var det väl för att jag kanske lagade, men så måste någonting vara. Måste det vara. Ja. Men hur som helst, är ni här, käka falafeln här. Lätt, en riktigt, riktigt stark 8. Bra jobbat. Man kan inte vara i London om man inte käkar fish and chips. Så är det bara. Så att vi ska äta på poppis. Häng med.
Jag tror att det är fish, chips och någon form av sås slash remoulade. Enkelt, brittisk street food. Gör man det bra och får till grejerna så är man hemma. Jag tror att den här kartongen väger 2,5 kilo. Det är den största torsk jag sett i mitt liv. Och det är 2,5 kilo pomme. Enda tillbehöret de har här, vinäger, salt. Inget annat. Inga remoulader och fianteri utan det är hardcore. Jag gör så att jag tar en liten tugga av den enormt stora torsken här. Skål. Inte skål. Skepp och hoj. Det är en jättebra friterad torsk. Frasig, utan att bli för mäktig i paneringen. Utan det är tunt, tunt fras. Som bara crunchar till fint i gomman. Mör. Salt, god. Saftig torsk. Däremot måste jag säga att även om pommen smakade bra så är de aningen torra som man ser här. Det är ingen direkt yta, det är inget fras eller crunch på dem, utan det är liksom lätt friterade potatisar med salt på. Vilket gör att när man är inne på andra kilot så blir det lite för mycket. Det är någonting man definitivt bör prova när man är här, men se till att den är bra. Är den dålig kan jag tänka mig att det här är fruktansvärt. Jag skulle även vilja säga att det upplevs väldigt salt efter ett tag. För du har bara salt, pomme och pirre, vilket gör att det händer inte så mycket. Jag kan äta upp halva den här, sen kan jag tycka att det börjar bli tråkigt. Ska du sänka hela, du skulle vara skitpackad eller inte ha några kulinariska smaklökar överhuvudtaget. Nu kör vi nästa ställe. Right. Nu sitter jag på Tonkutsu, som är ett ramenställe i Soho, som ska vara det bästa. Jag har beställt in min väldigt starka spicy ramen och lite karage och picklad gurka. Jag är hungrig, ölen är iskall. Jag ser fram emot det här. Thank you. Du har precis fått in picklad gurka med sesam och lite spicy stuff på. Och min karage som är friterad kyckling och japanskt ris. Jag skippar och drar på citronen för jag vill smaka på det här innan och se hur det är. Den ser väldigt annorlunda ut. Normalt sett brukar de vara lite blötare och glazade, men ja, vi testar. Vi ser vad som händer här. Fantastiskt bra. Man tror att den ska vara torr när man kollar på crusten och friteringen. Men otroligt mör. Smakrik som fan. Jag är lite förvånad för jag trodde att den skulle vara torr och sprödig. Men den var grym alltså. Riktigt bra. Nu har jag fått in min gekikara. Som är en väldigt spicy variant på en tonkutsu. Tonkutsu, fläskbuljong, grissida, doftar magiskt. Jag har inte fått min ramen craving tillfredsställd på länge, så att jag tänker inte snacka så mycket utan hugga i här nu. Väldigt smala, eller tunna. Jag läste i menyn att de kokar om exakt 32 sekunder. Ganska låg koktid, men en tunn nudel. Vi får se vad som händer. Nudlarna var jättebra. Men lite, de sitter ihop i ett för stort stycke så du får upp hela nudelstacken bara. Det är lite svårt att särskilja dem, men de har en bra nudel med bra smak och jättebra textur. Så de har koll på urverken på det här stället. Det ska vara jättebra. Grissida brukar ofta vara lite slabbig och flottig, men här har de faktiskt putsat bort det mesta. Vilket gör att vi kan ta ett helt stycke och ändå känna att det känns fräscht. Det är inte för flottigt och inte för grisigt. No pun intended. Det var ingen mjukula.
Kolla, så här ska det inte vara. Du ska ju bara läcka ut. Normalt sett i ramen så brukar ägget vara löskokt eller medium. Här är en jättekonstig röd-gula. Det fan är de gjort här. Det var inget fel på det, men jag föredrar definitivt den klassiska mjukkokta som rinner ut och ger lite substans till buljongen. Kycklingen här, karagen, är bland de absolut bästa jag käkat någonsin. Trodde den skulle vara dålig. Den såg torr ut. Den var inte glazad på något sätt. Men den var extremt mör, saftig, smakrik. Lifehack. Kom hit, beställ in 3-4 portioner av karagen. En rejält stor kirin och kanske lite sake på det. Den är klar. Anything that you do like, anything you don't eat, any allergies? No, I eat everything. Only allergy is bad food. You won't find that here. No, I don't think so. It looks nice. Jag beställt in deras turkisk-koreanska friterade kyckling. Jag har beställt in deras dirty kebab. Jag har tagit in deras fried chicken kebab och deras beef shawarma. Så att typ hela menyn, som vanligt. Om du hör det här medan du filmar så kan jag väl säga att det är typiskt fjanteri kebab. Det är så här man gör när man har dubbelt så mycket pengar för samma mat. Rena rama hälsokosten. Som alltid när man äter kebab. Nu har jag fått in mitt batteri av kebaber här. Det här är deras specialitet. Där de har ett öppet lappabröd. Pomme, kryddor, sallad, kött. Och en ostfondy som du vräker över den här. Det är lite halvnytt, det ska jag väl säga. Så vi kör. Du ser hur den läcker här. Är du med eller? Ja. Det är inte dåligt på något sätt. Jag kan inte riktigt säga att det är en kebab dock. Det händer för mycket. Jag skulle vilja säga att den läcker mer än vad den var läcker. Det är för flottigt. Det händer för mycket. Det är en krock av alla möjliga typer av smaker. Du har en fransk ostfondy. Vi har ett kött som inte var superbra men var jävligt fettigt. Vi har ett bröd som inte riktigt ska vara där. Jag förstår inte riktigt vad det var upplägget. Det är lite fjantigt bara. Antingen gör man kebab eller så gör man fine dining. Det här är någon sorts hybrid och det funkar inte. Än så länge. Vi får se hur resten av grejerna blir. Men jag ska ta några tuggor till och se vad som händer. Nej, inte den här gången. Saltgurkan här sticker ut. Den var jävligt god. Exakt samma gurka man får på McDonalds. Jag älskar den. Jag älskar när jag är med någon på McDonalds. När jag var med någon på McDonalds när jag var liten. De pillade bort gurkan. Och då fick jag extra mycket gurka till mig själv. Det här ser inte bra ut alltså. Det här är då deras turk-koreanska friterade kyckling. Jag har aldrig hört de två orden i samma sammanhang med mat förut. Extremt skeptisk, men jag tar ett par tuggor innan jag tar fram motorsågen. Det var inte så farligt, men det är en kimchi mayo eller spread på. Där har du det koreanska. Det turkiska märker jag ingenstans, utan det är liksom det är friterad kyckling med kimchi på. Ganska gott, men ingenting att skriva till Kim Jong-un för. Här har de inte gjort ett dåligt jobb, men jag ser inte den röda tråden. Att skriva att det är någonting på menyn och sen inte kunna leverera eller ha någon tanke bakom, det går bort. Slutligen är jag på deras kycklingvariant med rödkål och en southern fried
inspired mayo. Väldigt vacker i färgerna. Ser inte lika slapsig och flott ut som den tidigare. Man minns dålig. Och helt okej. Okay. Jag kan inte säga att det här är superbra och att du måste komma hit. Du skulle jag ljuga. Är du i krokarna och vill testa något sånt där, gör det. Men jag har väldigt svårt att se att jag kommer komma tillbaka. Inte för att det var dåligt på något sätt, men det händer ingenting. Det är liksom, jag vet hur mycket kebab det är när det är stora köttkycklingbitar. Liksom. Då kanske man bör ha en annan approach på vad man kallar ett ställe. Eller vad det är man vill göra. Thank you. Nu sitter jag på Pizza Pilgrims som ligger i Kingly Court, vilket är en stor street food market som är tre våningar med massor med trevliga ställen. Jag är inne på pizza idag och beställt en mozzarella pizza, en margarita såklart, för att se om grejerna sitter som de ska. Vi ska se om den här är kunglig eller inte. Oj, första failen. Inte okej. Okay. Man ser att degen inte riktigt håller ihop. Vi ser här att den viker ner sig. Osten och tomaterna har släppt vätska, vilket gjort den lite degig. Det är inget superbra betyg. Ge mig en sekund. Om jag ska sammanfatta den här pizzan så skulle jag säga att den är långt bättre än den typiska, vanliga, klassiska, tråkiga pizzan. Men den sitter inte riktigt för att den är för vattnig. Både osten och tomatsåsen släpper mycket vätska, vilket gör att den blir ganska geggig och degig. Degen i sig är väldigt bra. Jättefluffiga, bra kanter, men jag saknar sälta. Jag saknar smak i tomatsåsen och den skulle haft lite mer stuns. Servitrisen sa att jag absolut inte fick missa deras mac and cheese balls. Och jag frågade om de var goda och det sa hon ja. Då frågade de om de var nyttiga och då sa hon nej. Så här har vi mac and cheese balls med någon form av dipp. Jag kör dem naturellt först och testar. Den var varm. Jättevarm. Mac and cheese i sig var ganska tråkig smakmässigt, men crusten och texturen och makaronerna inuti hade jättebra textur. Det är väldigt ovanligt. Ofta brukar de vara geggiga och bara ostiga och flottiga. Här kände du makaronerna. Det var som att äta gammeldags makaroner som du har kokat hemma. Panerat på ett väldigt bra sätt, men de smakade inte så mycket. Osten var smaklös och det saknade salt, men texturmässigt var det bra. Dippen var en pesto, en fräsch pesto-variant med mycket örter, basilika, oregano. Också väldigt god och fräsch. Jag skulle vilja säga att det var gott. Mer salt bara. Jag tog en bulle och drog till Edgware Road som är ett område i London där du har sjukt mycket street food. Här kan du nästan inte kasta en kebab utan att hamna på ett kebabhak. Vi jobbar. Nu sitter jag på Abu Afif på Edgware Road som är lite av ett arabiskt street food mecka i London. Jag har beställt in en lamm shawarma i en laffa wrap och ägaren har gjort en lite extra het till mig för att han såg att jag hade glimten i ögat. Så nu ska vi se här om ägaren hade glimten i såsen. Väldigt enkel i smakerna. I princip bara lök, chilisås, vitlök, kött, bröd. Funkade väldigt bra. Det var gott kött. Brödet var lite torrt. Chilisåsen var starkt, men det kunde ha glimtats lite mer. Helt klart en god lamm wrap.
Viktigt också att notera den här. Det här är en ayran. Det är en salt yoghurtdryck. Inte för alla. De flesta hatar den. Vissa älskar den. Jag tycker det är riktigt nice att dricka den här till den här typen av mat. Den rensar ur paletten och... När det är varmt och soligt är den extra gott. Idag är det inte så jävla varmt och soligt, men det funkar ändå. Så jag drar en liten skål här. Och sen käkar jag vidare på min lamb wrap. Både en falafelhak och någon form av turistshop här. De försöker trycka på med kryddor för att göra allt möjligt. Och jag har fått en espresso här. Och, det är lite high chaparral, men vi får se hur maten smakar. Looks very nice. Yes, sir. Table, please. Again. Okay. Thank you very much, sir. Det är en väldigt hektisk, kaotisk miljö här. Ägarna har gjort sitt yttersta för att se till att jag har fått en bra wrap. Jag är lite nyfiken på att sänka tänderna i den här för att den ser riktigt nice ut. De har en skön grön sås som de säger ska vara jättestark. Och det märker vi nu. Inget speciellt med den här överhuvudtaget. Det enda som utmärker sig är att den starka såsen var riktigt bra. Snärtig hetta och kicka igång i alla fall falafelwrappen. Allt annat var ganska mediokert. Är ni här, gå förbi istället bara. Om inte ni vill bli uppstressade, då kan ni komma in. Anything else? Very fun. Yeah, this is without tip. Shit, jag känner mig nästan liksom antastad. De har kört ett sånt säljsnack på mig att jag liksom är helt snurrig i huvudet. Och det kommer från en säljare. Thank you very much. Okej, då sitter vi på Café Elian. Det är ett libanesiskt ställe. Där de har en av de bästa grejerna jag vet. Kubbe. Som är friterade couscousknyten med köttfärsfyllning. Ser goda ut. Salladen ser väldigt trött ut. Tomaten ser död ut. Men vi ska inte döma ut den utan vi öppnar upp den här rackaren. Och ja, ni ser ju här. Heart-shaped love. Nu kommer jag bränna mig, men det gör jag. Alltså kameran. Den var god. Normalt sett brukar de smaka lite för kryddigt för mig. Men den här var ganska neutral i kryddningen. Jättekrisp och crunchy. Jag tänkte säga att det var bra hetta, men jag ska mer säga att det var bra värme i den. För att det här skulle kunna... Värm upp en kall vinterkväll, så varm var den. Och där kan ni fylla trofs river av. Fan, det gick inte. Haha, jag testar igen då. Ja, det gick. Fan, är den inbrottssäker eller? Här sitter vi med en shawarma wrap. Jag frågade vad som var bäst. Han sa lamm. Lamm wrap. Tugga nu. Det var gott.
Jag är inte mind blown. Men jag är inte besviken heller. Det var en god lammwrap. Det som står med först och främst är att vitlökskrämen, även känd som crème tom till det vitlökskräm, är inte bra. Men känns lite unken i smaken, tar över. Jag har så här en jobbig vitlökssmak i käften. Och det vill man verkligen inte ha. Köttet var bra, brödet var bra, pickelsen var bra. Men den har dödat ganska mycket och de har skickat med en 2 deciliter extra här ifall man vill må riktigt, riktigt dåligt. Så den skippar vi. Men vi testar den här starka röda prylen. Den ser mycket trevligare ut. Den orangea såsen påminner om Aivar. Det är inte min favorit. Den här var god. Det var lite för mycket koriander och för mycket paprika i den för min smak. Men den var mycket bättre än den vita såsen. Det är också viktigt om det är rätt sås för den här typen av mat eller smaker i lamm shawarman. Hur som helst, god wrap. Och den här kommer jag kasta i mig ganska snabbt. Right. Då har jag precis fått min kyckling wrap här från det här hålet i väggen bakom mig. Den ser faktiskt ganska bra ut. Det var jäkligt stökigt där inne så att jag hann inte prata så mycket med ägaren. Men han har lagt i lite stark sås för mig här och vi får se om den är någonting jag har eller inte. Den var stark. Han ljög inte. Överraskande bra, stark, fräscha grönsaker. Tror det inte. Verkar vara ett fylleställe här. Ni hör och ser i bakgrunden, men det var en bra kebab. Jag är positivt överraskad.